Mon vol va. Kommer in på banan. Står där in på banan. Jag lägger min bröd nästan i ansiktet. Eller i magen. Ja. För då blir det... Då går han på stället. Ah, du Petter, vi slår bara till nästan bara till ansiktet. Jag slår till magen. Ja, men... Nilsberg har jag. Men den är ju så hare. Hare? Ja, det är som bara. Är den för hare? Vänta, men den har hare. Haren den är det. Jag fick först och sa han. Kan stoppa den nu? Vänta, kom nu. Vad är det du, Nicke? Är det rätt att upp dig? Ta så bär kittar. Ed.
Okay, no, I was kidding, man.